Ibland behöver man en smidig antenn att montera utomhus. Man kanske är lite osäker på hur platsen ser ut när man kommer till när man ska installera en antenn. Och då kan en GPA24 vara ett alternativ. Vi har den här tidigare som GPA02 med 22 cm långa kablar. Och den här modellen som heter GPA24, den har då 5 meter långa vita lågförlustkablar. Det här är en antenn för 4G och den är lätt att installera eftersom båda antennerna finns inne i det här antennelementet. Man behöver inte fundera på att montera två separata antenner. Den här GPA24 är enkel att installera. Man kan då skruva den direkt mot vägg och dra in antennkablarna under på det sättet. Eller så kan man montera med hjälp av de här medföljande mastfästena för att klamra fast den på en antennmast. En mångsidig antenn som fungerar bra för både 3G och 4G.